Med bara 4 dagar kvar till julafton befinner sig statsminister Fredrik Reinfeldt på EU-toppmötet i Bryssel. Men för Expressens utsända kunde statsministern berätta att han faktiskt kommer fira jul i år också. Hur kommer statsministern att fira jul? Ja, med familjen. Vad önskar du dig i julklapp? Någon upplevelse vore trevligt.